Välkomna till Riksronden här på Riks med Dick Eriksson och jag själv, Rickard Sörman. Och det är den 19 januari när vi spelar in det här. Och nu har ju det politiska året dragit igång med partiledardebatt. Ja. Och vi är tillbaka i de vanliga gängorna, kan vi väl säga. Och vi har noterat att man framförallt i Dagens Nyheter har lyft ett ämne som jag vet att vi har varit inne på tidigare. Mm. Och det är intressant för svensk politik. Och det går att förstå det på många olika sätt. Och det handlar ju om det intressanta faktum att den samlade borgerligheten då, om vi tar de här fyra partierna som bildade alliansen under 2006 var de, ja. Just det. De är alltså nere på 26% ja. Enligt vissa opinionsundersökningar. Mm. Och då skriver man här i DN och man intervjuar statsvetare och Thomas Ramberg uttalar sig sen att ja, man slår bottenrekord och borgerligheten är rökt. Och man talar naturligtvis om den här vilsenheten inför Sverigedemokraternas framgångar och så vidare. Vad säger du om det här ämnet med ditt perspektiv? Jo, nej, men det har skett en förändring av det politiska landskapet. Om man tar det väldigt grovt, så i och med demokratins genombrott, då dog ju den gamla konservatismen i form av svärdet, kyrkan och, ja, nej, ja, just det. Och spiran, eller vad sa man, kronan, alltså monarkins makt, så att säga. Ja, man, men det levde väl kvar i det gamla högerpartiet? Ja, men väldigt svagt. Alltså jag har under mina 40 år nästan inte träffat på någon ledande moderat som har den konservativa hållningen, utan den dog på 1920-talet i demokratins genombrott. Och när det visade sig, för många trodde ju det, att när det blev allmän rösträtt så skulle socialisterna få kraftigt egen majoritet. Ja. Men så blev det ju inte. Utan, så den där väldigt gamla och stela konservatismen, punschveranda konservatismen med överklassen, adeln och sådär. Den försvann med demokratins genombrott. Men sen så levde den, eller ja, uppstod den igen med Per Albin Hanssons folkhemstal 1928. För det var då han förstod att man vinner inte med radikalism, utan man måste istället för att ha den här klasskampen och socialistinternationalen så bytte han då till folkhemmet, lånade den konservativa berättelsen om att vi ska vara en nationell gemenskap. Just det. Och bygga välfärd i landet, inte stöka till det så som Sovjetunionen gjorde. Nej, alltså socialismen, det var en internationalism. Ja, exakt. Det var ju det. Men han bytte det mot folkhemmet. Så att i Socialdemokraterna så fanns den konservativa ådra då, småfolkskonservativ ådra kan man säga. Ja. Och det var ju det som gjorde att partiet blev så framgångsrikt. För inga andra socialistiska partier satt 44 år vid makten som Socialdemokraterna gjorde. Behåll din tanke där, för du ska ju fortsätta sen. Men den där, för jag vet att jag gjorde en intervju med Arvid Hallén, tror jag, som jobbar åt Oikos, den konservativa tankesmedjan. Mm. Och han tog upp det där ämnet och han sa just det, att det där tåget missade ju de konservativa. Ja, exakt. Alltså högerpartierna missade det där tåget att skapa ett gemensamt Sverige, exakt. En gemensam berättelse. Sossarna tog den. Exakt. Ja. Precis, de här adelsmännen på punschverandan, de såg inte att många arbetande i befolkningen ville inte ha socialism. De just såg det. Inte dem. Nej. För det var ju klasskillnaderna, de var väl så tydliga på den tiden. Jag var inte med då. Nej, precis. Vi var nästan där. Så att men det kanske berodde på klassföraktet också. Ja. För det är ju högerns, den klassiska, den här högern som du pratar om nu och som till viss del finns i Moderaterna idag, det är ju klassföraktet. Ja. Och idag riktas det mot Sverigedemokraterna. Just det, jo, det är precis. Den är tydligare på det sättet idag. Men jag avbröt dig där. Ja. Nej, men så, då med Per Albin Hansson, folkhemmet, så fanns det galet. Sen förvaltade Tage Erlander det på ett hyggligt sätt. Men sen kom ju Olof Palme och 68 och då tog Fälldin över det. Då blev ju det Centerpartiet det stora partiet. De hade ju 24-25% i två val. Men aldrig större än Socialdemokraterna. Nej. Men han fick ju då
en just borgerlig majoritet. Just det. Första gången på 44 år, och det var ju då därför att han var bonde och inte var höger. Nej. Utan han var bonde och konservativ just också på ett småfolkligt sätt. Just det. Alltså, han kom ur den svenska myllan med arbetande människor. Han gillar ju att pika Olof Palme då, som kom ju från överklassen då, Östermalm, ja. Med att prata om kroppsarbetets betydelse för välfärden. Ja, alltså, både bönder och hantverkare och men då 1976 när de tog makten, det var ju inte bara Centern, utan det var ju då också ett högerparti under Gösta Bohman och ett liberalt folkparti under Per Ahlmark. Just det. Och då, för det här minns jag faktiskt, det har man ju läst mycket efteråt. Då fanns ju den här, liksom, man ansåg, var det Per Ahlmark som sa att det var en historisk nödvändighet att samarbeta med de konservativa? För egentligen så låg det väldigt långt borta. Ja, ja. För man var tvungen att bryta sossarnas makt. Just det, precis. Jo, men sossarna har ju alltid försökt att punktera ett parti på motståndarsidan. Ja. Och då, på den tiden var det Moderaterna som var de hemska, radikala, hårda, kalla. De som vill att arbetarna ska ha det dåligt och just så. Det var ju Moderaterna. Mm. Och då sa man ju att hur kan ni i mittenpartierna, som man kallade sen, och Liberalerna, sätta er i högerburen var ju ett sånt här favoritord som Palme använde. Men som sagt, för att få majoritet så samarbetade man med Moderaterna. Men de hade ju början på 70-talet hade Moderaterna bara 10%, 11% i valet. Just så det. De var just ju små då, utan det var Fälldin som tog den. Och det var ju tack vare honom som man kunde bryta den röda majoriteten i Sverige. Men du, sen på 80-talet, då växte ju Moderaterna. Ja. Och det var väl i samband med den här nyliberala vågen. Precis. Thatcher, Reagan, precis. Och allt det här. Ja, Gösta Bohman var duktig på att fånga upp det och säga att vi kan ta hand om det här marknadsperspektivet, eftersom väldigt många svenskar var trötta på hur staten sköttes. Ett exempel är ju att vi hade Televerket och ville man ha telefon så fanns det en grå telefon, en sån här skiva. Ja. Och det var allt. Man tilläts inte göra. Och man fick betala 500 spänn för att flytta abonnemanget. Ja, just det. Precis. Jag minns det flera veckor också. Hasse och Tage drev ju med liksom hur slappt och slött Televerket var. Liksom att inte, ja, de var inte serviceinriktade helt enkelt. Va? Ja. Så det fanns en kritik, och det fanns ju det på andra plan också mot att man inte fick välja mer. TV var ju en sån där, det fanns ju bara ettan och tvåan, det fanns inget mer. Men sen kom ju 80- och 90-talet och vi fick de här nya tv-kanalerna, vi gick med i Europeiska unionen. Ja. Det blev ju ändå liberalismens triumf. Ja, och det var då man kunde både med Carl Bildt under 3 år och sen med Alliansen under 8 år ha liberala borgerliga regeringar. Ja, väldigt liberala. Ja, exakt. Och särskilt då på de områden där man inte lyckades, det vill säga migrationen, så var det välkommen. Sverige är världens nya socialkontor, kom hit så betalar vi er försörjning. Ja. Och det är ju den liberala borgerliga politiken som är punkterad. Ja. Det har ju DN rätt. Men istället så bara tog konservatismen vägen efter Fälldin. Ja. Den försvann ju. Och jag tror att det var både Bohman och Fälldin försvann i första halvan av 80-talet. Ja, och 88 bildade Sverigedemokraterna. Alltså jag tror att det finns en koppling där. Att den konservativa ansatsen försvann ur mediebevakningen genom att de två personer som främst företrätt den andan, även om deras partier inte alltid var det. Nej. Centern hade Svenskt ungdomsförbund var radikalt redan på den tiden. Ja, ja. Men de två företrädde det. Och då uppstod sen Sverigedemokraterna. Men det tog ju tid eftersom det var en liberal era. Ja, ja. Men sen har nu konservatismen brutit fram och nu utgör ju Sverigedemokraterna halva underlaget för den icke-socialistiska regeringen. Ja. Så att de har rätt i att det liberala har krympit ihop väldigt mycket. Men det finns ju ett väldigt starkt icke-socialistiskt regeringsalternativ idag. Men det består då till stor del av Sverigedemokraterna. Så där har liksom det skiftat tonvikt. Ja, och det är det som vi kanske vår kritik här mot. Och det är ju då symptomatiskt att vi har hittat de här artiklarna i Dagens Nyheter, som ju är då en liberal tidning.
per definition. Och det är ju det att man tenderar att blanda ihop borgerlighet med liberalism. Ja, exakt. Precis. Man glömmer, man ser liksom Sverigedemokraterna och konservatism som någonting helt annat. För vi har ju de här, i det moderna västerländska samhället så har vi de här tre stora ideologierna. Det är socialismen och i alla dess varianter, inklusive socialdemokrati. Sen har vi liberalismen och så har vi konservatismen. Och när jag började intressera mig för politik när jag var ung och sådär, då var det ju så att vi hade ju det socialistiska blocket och så hade vi det icke-socialistiska som Fälldin sa. Och där fanns ju både liberalism och så vissa spår av konservatism på olika sätt. Och sen så hade vi de här åren, 80-90-talet, det var ingen som ville kalla sig för konservativ. Nej. Det var ett skällsord. Precis. Och man ville inte ens knappt ens säga borgerlig. Utan man var liberal och, alla, och Moderaterna blev liberala. Och sen så kom konservatismen tillbaka i Sverige till stor del tack vare invandringen. Ja, precis. Det blir ju så som någon har sagt, liksom, att en konservativ är en liberal som har blivit rånad. Ja, just det. Alltså, det är när man är för, och det är jag också, jag är för i grunden marknadsekonomi, man behöver konkurrens för att utveckla lösningar. Men den accepterar ju Sverigedemokraterna. Ja, exakt. Va? Men sen så behöver man också trygghet, och det är det som liberaler fullständigt har misslyckats med, att förse landet och folket med trygghet. Ja. Och, absolut, om man tar det på den nivån, att man blir rånad. Ja, precis, att man lämnar ut landet, gör det möjligt att, och nu exporterar vi ju, som jag har rapporterat på Riks här, vi exporterar ju nu gängkriminella till Dubai, Tunisien, Turkiet, Iran och Irak. Liksom. Alltså, hade någon sagt det för 20 år sedan, hade ingen trott på att Sverige skulle kunna bli ett sånt land. Nej. Och det är ju, om vi ska försöka komma in på lite olika aspekter, det finns ju så många intressanta aspekter av det här. Allt det där skulle jag och vi kanske säga att det är ett resultat av en överdriven liberalism. Den har drivits för långt, man vägrade se betydelsen av historia, kultur, identitet och alla var bara individer. Och då så fick man de här problemen då. Och vad man inte säger, tycker jag, i de här artiklarna, den ena är ju en mer analyserande, övergripande artikel, och den andra som vi tittar på alldeles nyss, det är ju Thomas Ramberg. Vad man inte säger här och vad man inte tar med, det är den här allmänna principen att om en ideologi får dominera under ett par decennier, då blir det ju naturligt att det blir en motreaktion. Ja, ja. För alla ideologier kan ju drivas för långt. Ja, jag menar, Socialdemokraternas hegemoni är ju till viss del över. Och 1976, som du sa, det var ju en konsekvens av att de har ju styrt i 30 år. Ja, ja. Det var väl klart att det inte kunde fortsätta. Och nu så har vi haft nyliberalism och liberalism i olika former under 20-30 år. Ja, det är väl inte så konstigt att vi får en reaktion på det. Nej. Men de nämner inte det, tycker jag. Nej, de har inte den. De har ju historiska siffror. Det är ovanligt i medierna. Men de talar man går tillbaka till 82. Men de talar ungefär som om att Sverige i all evighet hade kunnat haft ett liberalt. Ja, just det. Liksom det som Thomas Ram beskriver om individen och så vidare. Ja, men till slut så tröttnar ju folk på individen. Var tog Sverige? Vart tog vår gemenskap vägen? Och också, över tid så kan man också se att liksom olika ideologier gifter ihop sig med varandra. Och ibland är det lyckat, som det var med Reagan och Thatcher, att de var ju konservativa politiker som använde marknaden för att skapa ökat välstånd. Och det blev väldigt lyckat för båda de länderna. Den kombinationen, konservativa politiker som drar nytta av liberal marknadsekonomi. Den kombinationen är ganska stark. Men det vi har haft i Sverige är liberaler tillsammans med socialister. Ja. Det är alltså liberaler som vill öppna gränserna och så socialister som är solidariska med hela världen, och Sverige ska vara världens samvete för att ta hand om alla världens problem ska Sverige klara av. Ja, och vad gör man då? Jo, man åsidosätter sin egen befolkning. Ja. Man skiter i svenska folket, utan man riktar sig utåt i världen och ska frälsa alla. Det är en sorts godhets mani man har där, och man hjälper ju de som är fattigast, där blir det ju tydligast om man går in och hjälper. Men alltså att hjälpa en fattig pensionär är inte lika mycket värt. Nej. Det är ju vardag. Och det var ju Reinfeldts medvetna strategi att liberalisera, ja, men inte bryta med Socialdemokraternas hegemoni över tanken. Nej. Inte liksom ändra A-kassa eller olika eller fackens makt över arbetsmarknaden. Nej. Det sa han, vi går inte in där, för då får vi aldrig makten. Ungefär, det var väl så han
tänkte. Och ja, det höll ju ett par år då. Men sen så, när man då ska få lite av allt så funkar det väl inte till slut. Nej, precis, för att om Moderaterna blir socialister, då har ju väljarna ingen anledning att rösta på partiet. Nej. Det är väl därför det gick, därför kunde det driva upp det till 30%, eftersom då var det nytt. Väljarna tyckte ju Det huvudsakliga orsaken var att han sänkte skatten på arbete. Ja, precis. Och kunde motivera det på ett bra sätt, eftersom man då sänkte skatterna för och medelinkomsttagarna mest. Ja, just det. Exakt. Och då åkte höginkomsttagarna med på tåget. Ja. För sänker man skalan så åker ju skatten ner för de högst. Men det var ju ett bra folkligt initiativ, så att säga. Mm. Men sen så blev det ju då så att man svalde också socialism. Och nu är Moderaterna nere på 17-18%. Därför att väljarna vet inte vad är Moderaterna. De har inte gått så långt som till socialism, men man har ju miljöpartivurm i Moderaterna i Stockholm och även en del på Moderata partikansliet där man tycker att nu ska man vara tillbaka storstadsväljarna genom miljöaktivism. Och kvinnliga väljare. Ja, kvinnliga väljare. Men precis. Det där är ju ett reellt problem om vi tar det just med Moderaterna. För det är ju så att de tre regeringspartierna, de gick bakåt i valet i förhållande till förra valet. Mm. Så det var ju tack vare SD som de får styra Sverige. Visst. Och sen har de fortsatt gå bakåt i opinionsmätningarna. Mm. Moderaterna har faktiskt ett rejält problem på så vis att om de närmar sig SD, då blir de en kopia och där kan man säga att då så följer de bara efter ett annat parti, vilket till viss del är sant, men de går inte hela vägen ut. Men de tappar också de där väljarna som inte tycker om SD. Mm. Ja, just det. Och det är faktiskt ett rejält problem för dem. För de här kvinnorna som tycker att Richard Jomshof är för läskig. Då går de till Magdalena istället. Just det. I den mån de finns. Ja, men... Och beroende på hur mycket... Men det kommer ju valrörelsen att avslöja hur mycket Magdalena Andersson är i knät på Vänsterpartiet. Ja, just det. Så då, även om Susanne just nu försöker framstå som att de egentligen är lite konservativa som de var en gång i tiden då med Per Albin. Men det jag tänkte är, Moderaterna skulle... så fort jag får frågan om vad jag tror att Moderaterna borde göra. Mm. Nu är ju inte naturligtvis jag den bästa att svara på det, men jag har en åsikt. Ja, det är mycket värd. Och det är titta på Bohman. Alltså ta upp och fokusera sig på marknadsekonomin där den gör nytta. Ja. Och den gör inte nytta vid gränskontrollen. Nej. Där ska de hålla sig borta. Där kan Sverigedemokraterna ta hand om den politiken och skydda landet. Mm. Men vad skulle vi kunna göra med marknaden? Och hur skulle vi kunna effektivisera statsapparaten? Mm. Jag mötte kommissionen för skattenytta häromdagen. Liksom, och det är ju Leif Östling som har startat den Scania-chefen. Ja, Och han är inte intresserad av att prata om att sänka skatterna. Det får andra göra. Det finns skattebetalarnas förening. Ja, utan han är fokuserad, och hans kommission, på att effektivisera statsförvaltningen. Vi ska få mer nytta. Vad fan får jag för pengarna? Vad jag redan blir känd för? Och att göra staten mer effektiv. Mm. Till exempel se till att vägarna plogas när det snöar. Att järnvägsspåren byts när de är utgångna och så vidare. Det måste... ske. Staten har blivit slapp, likgiltig, fylld med kommunikatörer som inte gör någon nytta för medborgarna. Ja. Där skulle Moderaterna kunna satsa stort, tycker jag. Ja. Och vara det liberala, moderna, ett nytt så att säga, ansvarstagande liberalt parti. Och Sverigedemokraterna tar hand om det konservativa, om Sverigebilden och hur Sverige ska bli en gemenskap igen. Och tillkanon. Ja, då blir det lite grann som den kombinationen som Reagan och Thatcher hade i sina länder. Just det, men det finns fler partier. Ja, vi har Liberalerna som ju var det största borgerliga partiet på 50-talet. Var det? Ja, fram till... 60-talet någon gång, under Olin hette han ju. Just det, det var ju fram till det att Fälldin... Just det. Och så har vi Kristdemokraterna, där det går ganska våldsamt till, verkar det som, när det gäller personmotsättningar. Har vi något mer parti? Ja, Centerpartiet. Vilket av dem vill du gotta ner i? Nej, men det hände, apropå borgerligheten, Centern. Alltså det här partiet. Mm.
Varför finns de? Vad vill de? Vem ska rösta på dem? Nej, alltså, om man har det här internationella perspektivet så är ju Centern ett unikt parti och som hade rötterna på landsbygden i bondebefolkningen och var konservativt. Och därför kunde Fälldin utmana Socialdemokraterna som småfolklig konservativ. Men det har man ju övergivit. Alltså, dagens Centerparti har ju slaktat allt men av du, det. Men du som kan det här partiet, varifrån, för det är som du sa, ett gammalt bondeförbund. Bönder brukar av tradition vara konservativa runt om i världen. Varifrån kommer det här med att man ska vara emot kärnkraft och man ska vara för invandring? De här frågorna som man ofta har gemensamt med Vänsterpartiet. Ja, precis. För kärnkraftsomröstningen var ju Centern och Vänsterpartiet som står på nejsidan. Ja, var kom det därifrån? Ja, men, kärnkraftsfrågan var ju på den tiden en fråga om ska man satsa på en ny teknik som har ett avfall som måste förvaras i tusentals år? Kan vi lämna det till kommande generationer? Så där fanns ju en konservativ ansats. Och det var också det att det kom ju efter att man hade byggt alla dessa betongförorter utanför Stockholm, Göteborg och Malmö. Just det var en slags nostalgi en civilisationskritik just mot det här nya, att man rycker upp människor. Halva Norrland skulle flytta till Stockholm i de här betongbunkrarna. Och så en nedledning direkt från kärnkraftverket. Ja, just det. Precis. Ja, jag kan se det framför mig. Och då blev ju energi, det var ju, historiskt sett så ser man ju att det var en olycklig symbolfråga för den ideologin. Och det var ju därför den också försvann ett tag. Mm. Men det var en civilisationskritik mot det storskaliga, opersonliga. Och då trodde ju också liberaler då på den tiden trodde att alla småföretag kommer försvinna. Det kommer bara vara stora strömlinjeformade processer med löpande band. Va? Mm. Så det var, i viss del har det blivit så också. Inom vissa områden. Ja, inom vissa områden. Men andra områden så i service och så behövs ju det mindre företag. Men sen kom ju det här med invandringsvurmen, men det kanske är mer nyliberalismen. Ja, det är mycket senare. Ja. Så det kom sen, jag har inte själv kunnat utröna någon tidpunkt där, men det blev någonstans där att man började ha liberala mera liberala tankar och sen då gifta ihop det med de här mer vänstertankarna om solidaritet med andra. För den huvudsakliga anledningen till att Centern nu befinner sig på vänstersidan, det är ju att det här att man liksom så envist måste säga nej till Sverigedemokraterna. Ja. Och det är ju därför att Sverigedemokraterna säger nej till invandring. Ja. För det är det som är solidariskt och öppna gränser. Det är liksom emot både liberalt och socialistiskt tänkande. Men vi har ju börjat rapportera här nu och det är uppenbart att nu börjar du komma väldigt skarp kritik mot Muharrem Demirok. Mm. Och att han tillsattes ju av Annie Lööf. Ja. Och det fanns ju ingen entusiasm när han blev partiledare. Nej. Och han verkar, det är ju bara floskler. Mm. Alltså det är en fortsättning på en lös meningslösa floskler. Och de känns ju mindre och mindre relevanta. Kan partiet återhämta sig? Ja, jag tror faktiskt, det var ju framtidsnamnen som hoppade av då när Annie Lööf så hårt band Centern vid den rödgröna sidan som betraktar sig som borgerliga och som kommer utifrån landet. Och om de skulle få mandat att föra tillbaks partiet så kanske det skulle kunna gå om det blir en annan ledning. Men då måste man ju rensa ut väldigt ordentligt och föra tillbaks det. För det är ju det är en här, om man går tillbaks till det, DN räknar ju nu då Centern till rödgröna sidan. Men om Centern går tillbaks till den andra, då tippar ju balansen ganska tydligt. För att det är ju så, om man har två block, går 5% över från ena till andra sidan, då är det ju 10% förflyttning. Ja. Så att man får Men du har ju tittat lite på det. Ja. Och är det inte bara så, vi gör så här, vi tar en kort paus. Ja. Alltså, om man tittar på just styrkeförhållanden, för det är en artikel där då, historiskt bottenrekord för de borgerliga partierna, den artikeln, så kan man se där att snittet för de fyra borgerliga från valet 82 till nu 2022 är 44% i snittet i valresultatet. Över hela den här perioden. Ja, Nu har ju då alltså Moderaterna, Centern, Liberalerna och KD i Ipsos som DN använder som opinionsinstitut hade i december 26%. Ja. Så det är det DN har byggt hela sin artikel på. Det är fallet från 44 till 26. Men
då glömmer man bort att om man byter ut Centern, som ju har gått till vänstersidan, och plockar in Sverigedemokraterna istället i den här Ipsos, då ligger de på 45%. Ja, så det är ju väldigt likt valen från 82 framåt på 44% snitt till nu då 45 i Ipsos. Bara det att man har bytt ut Centern mot Sverigedemokraterna. Och då har man samma icke-socialistiska styrka. Så att så sett har det, men det är ju inom det här icke-socialistiska som det skiftat. För de där partierna var ju under den perioden liberala. KD var ju mer konservativt, men inte så mycket. Men när man då puttar in Sverigedemokraterna i det, då får du ju hälften konservativt, hälften liberalt. Ja. Så att istället för att det icke-socialistiska är nästan 100% liberalt, så är det nu 50 liberalt, 50 konservativt. Ja. Så det är liksom den förändringen som har skett, och som jag, så tycker jag att man ska se det. Så det finns ju fortfarande ett väldigt tydligt regeringsalternativ till Socialdemokraterna och deras stödpartier. Så man ska ju se upp lite med de olika nivåerna, för de borgerliga partierna, de har ju minskat i betydelse. Ja. Men de idéer som finns och har funnits i Sverige om att vi ska ha något annat samhälle än det där socialistiska vänsterprojektet, de är lika starka. Exakt, precis. Det var det jag ville. Ja. Jag tänkte att DNs rubriksättning antyder att nu har Sverige blivit väldigt vänstervridet. Liksom. Det är ju den, det är ju den associationen man gör. Om man säger att de borgerliga har bottenrekord, så tror man ju att då är det vänstern och de röda som går framåt. Men så är det inte, utan det är Sverigedemokraterna som har kommit in på planen och utgör hälften av det icke-socialistiska. Och då blir det lite mer komplicerat, för det ligger någon mening i ändå någonting i det här med borgerligheten. För Sverigedemokraterna är ju inte ett borgerligt parti, om man tänker sociologiskt. Nej. För det springer ju ur arbetarklassen, kan man ju säga. Exakt. Men det, idémässigt så är det ju djupt konservativt, på många sätt i alla fall. Och vad man har gjort här, det är att man har ju fångat upp den konservatism som... Alltså det fanns konservativa arbetare tidigare som röstade på Moderaterna, men det var många som röstade på sossarna som var konservativa, som tyckte om kyrkan, som tyckte om att man gjorde militärtjänst, som var svenska patrioter, som trodde på skillnaden mellan män och kvinnor och familjen och allt det där. För allt det som man tänkte var självklart, sunda förnuftet. Men de har ju idag hittat till Sverigedemokraterna. Precis, jo, för det var självklart då. Mm. Idag är det utmanat av den här postmodernistiska vänster som sossarna har fallit för. Det är ju det som är deras stora miss, att de föll för den där radikalismen. Utan allt det du sa nu, det är nu kontroversiellt. Ja. Och man måste aktivt ta ställning för det. Ja, och det gör man genom att rösta på Sverigedemokraterna. Ja. Det behövde man inte förut, för alla tog det självklart. Så att, där har ju också då en värderingsförskjutning skett, där vänstern har sprungit iväg långt ut på vänsterkanten. Ja. Och sen finns det en dimension till det där som du inne på början, folkhemmet, som i sossarna då ägde som begrepp. Och det var ju det svenska folkhemmet. Ja, svenska folkets gemensamma hem. Välfärden. Och det där har ju Sverigedemokraterna försökt ta upp, framförallt Jimmie Åkesson faktiskt. Ja. Han har ju flera gånger sagt att han beundrar Socialdemokraternas tidiga historia. Nu 2024 så är det ju så att Sverige har ju förändrats så mycket demografiskt att det börjar bli svårt att föreställa sig att det ska gå att ordna ett svenskt folkhem. Precis, det är ju det. Men det är exakt så som det var, går det naturligtvis inte göra. Men de här, jag tycker det, och det har en del statsvetare också varit inne på, att människor saknar de värderingar som fanns i det. Och även om det då är samhället är förändrat på många sätt, så har ju de värderingarna fortfarande en stor bärighet. Och då gäller det att formulera en politik som värnar dem. Va? Du menar idén om att vi har ett gemensamt Sverige? Exakt, och återupprätta det. Och sådana enkla saker som att det ska vara disciplin i skolan. Eleverna ska inte springa runt i korridorerna och skrika och härja, och de som är värst ska få störst utrymme. Utan läraren ska ha ordning och tydlighet i skolan. Och den Men har det där något med folkhemmet att göra? Ja, det tycker jag. Det tolkar jag in i det. För att utbildning är ju det bästa sättet att lyfta de som är minst privilegierade. Ja, det har både socialdemokrater
och Bondeförbundet som det hette en gång i tiden, de var väldigt angelägna om att satsa på folkskolan och så vidare för att lyfta de som kommer från mindre utbildade hem så att de ska kunna söka bättre jobb och komma framåt. Vad man har kunnat utröna av vad Socialdemokraterna säger om den här omprövningen som de håller på med sin politik. De tar ju fram rapporter och sen ska de komma med förslag för att forma en socialdemokratisk politik för 2030-talet. De verkar ju vilja hitta tillbaka till den här berättelsen om ett gemensamt Sverige där vi alla håller ihop en gemenskap medan högern satsar på splittring och de är farliga och så vidare. Kommer de lyckas med det här, tror du? Nej, hittills är det bara floskler och just att man försöker projicera rädsla för motståndaren och då har man ingen egen. Det, för mig är det lika med vi har ingen egen politik, vi ska bara skrämma med motståndarna och då har man ingenting att komma med. Så det är en fördel för den nya icke-socialistiska konstellationen som är lite obekväm med varandra att man vet i alla fall vad man vill. Ja. Det vet inte sossarna. Därför är Thomas Ramel, den politiska reportern, i det. Han har ändå rätt i att regeringen vilar på en spretiga grupper, både höginkomsttagare eller samsas med arbetslösa. Just det. Och det är korrekt. Alltså, ja. Sociologiskt är det så. Sverigedemokraterna har fört in mycket av de arbetare som tillhörde Socialdemokraterna förut. Ja. De är nu i det icke-socialistiska. Det har ju till och med Göran Persson erkänt att det är 10-15% av sosseväljarna som har gått till Sverigedemokraterna. Ja, just det. Och det är det som är underlaget där. Och det gör ju det naturligtvis svårare att orientera sig för de gamla borgerliga partierna. Ja. Att man nu måste ta hänsyn till att man har med de här grupperna. Mm. Och det är ju det Sverigedemokraterna hjälper till nu med den här regeringen, att inte sänka A-kassan utan den ligger kvar på den här högre nivån som infördes under pandemin och liksom andra sådana saker som där Sverigedemokraterna har ett öga och ser till att det där inte fallerar. Och det verkar ju någonstans som att den här högersidan då, vi slutar prata om borgerligheten, men högersidan, den behöver ju, för att kunna ta makten, så behöver den någon form av folklig legitimitet. Ja. Fälldin på 70-talet, Reinfeldts idéer om att även vanliga arbetare ska få sänkt skatt, det var ju det som gjorde att de vann 2006. Mm. Och nu så har man på högersidan Sverigedemokraterna, som gör det här att det är någonting mer än att bara sänka skatten för de rika. Precis, det är det. Det är både utbildningen, det är tryggheten i välfärdssystemen och det är också tryggheten på gator och torg. Liksom höginkomsttagare röstar ju nu på Östermalm till exempel i högre grad på sossarna. Ja. Men de har ju pengar och kan betala för vakter och larmsystem och allt. Det har inte vanligt folk. Nej. Så den där rika, de kan gå till sossarna och tycka att de är goda genom att... Men de där rika som röstar sossarna, ofta är det så att de jobbar åt staten. Ja, jo, det offentliga. Ja, myndigheter, bidragskapitalister, olika stiftelser. Jag spekulerar lite grann, men det är nog ändå så att för det som är intressant är när han skriver här och det som du var inne på, att höginkomsttagare samsas med arbetslösa, säger han lite föraktfullt. Ja, just det. Även när arbetare i Sverigedemokraterna. Det är att vi har en ny allians mellan, om vi ska knyta upp säcken, den här gamla överklassen som försvann med demokratin kanske. De som tror på Gud och militären och så vidare. Mm. Och underklassen, den gamla arbetarklassen. Mm. Och vad har vi emellan? Jo, medelklassen. Just det. Som är de som styr Sverige, som sitter på Dagens Nyheter, som sitter på alla myndigheter, som är lärare och som lever på det här PK-samhället. Ja. Som de som är under och de som är över bara kräks på. Ja. Exakt. Det är en bra sammanfattning. Någonting sånt kanske. Precis. Så att det finns alla möjligheter att utveckla politiken framåt. Ja, men du, tiden går med några ord om Kristdemokraterna. De är nere under 3% i opinionsmätningarna. Starka motsättningar i partiledningen verkar det som. Sara Skyttedal sparkas ju, har vi precis hört där, från EU-listan. Ja, vad tror vi?
Jo, nej, men jag tycker att i och med att vi har de här tre ideologierna vi sa, så behövs inte åtta partier. KD kom ju fram som ett konservativt parti. Ja. Familjen, ja. Den kristna basen, precis. Ta hand om våra gamla. Mm. Men de vågar inte ta det Sverigedemokraterna tog, det vill säga tryggheten på gator och invandringen. Och invandringen där. Mm. Och därför misslyckades deras projekt och därför borde de slå ihop med Moderaterna, tycker jag. Och samtidigt så är det så att när KD har gått i den här riktningen av att bli ett tufft borgerligt parti som liknar lite mer Sverigedemokraterna, då är det så att de gamla miljöerna i Kristdemokraterna, de frikyrkliga som vill att vi ska ta emot alla flyktingar, de tycker inte om det. Nej, precis, precis. Och då splittras ju partiet. Det gör det så att och när det kommer fram rykten om spritfester där man liksom ligger på. Det är inget bra. Nej, så att jag tror att det vore bättre om man blev en kristen falang eller nätverk inom Moderaterna liksom. Ja. Det vore nog bäst för alla parter, tror jag. Ja, kanske det. Ja, vi kanske får nöja oss med det. Det är mycket att hålla reda på. Många partier. Ja. Men vad vi ska ta fasta på är väl kanske att även om de borgerliga partierna har minskat i betydelse, så är det så att det block i Sverige som är icke-socialistiskt, det är lika stort som vanligt. Exakt. Om inte större nästan, beror på hur vi räknar Centern. Ja, alltså. Precis. Just det. Så att det är vad vi tar med oss. Det gör vi. Tack för att ni har tittat.